Med dem så simmar upp nu på, och då simmar man väldigt fort. Fortfarande så måste vi förstå att när man simmar under en timme på 3,8 kilometer, då har man simmat längre. Det är bara att ge sig iväg och njuta av den. Bra, Micke! Bara god Marcus Hallberg. Jim Timmermans och Jan Eivar. Vad får man? Go with